I min förra video i denna serie gav jag dig några vanliga ordsbetonade och obetonade uttalsvarianter. I denna video tänker jag ge dig fler ord vilka har 2 olika uttalsvarianter. Men innan jag gör det vill jag ställa den viktiga frågan: varför har vissa ord 2 olika uttalsvarianter? Jag ska svara på den frågan just nu. Om vi vill låta formella eller högtidliga använder vi ett ords betonade variant. Jag sa det igår. I denna mening använder jag jags, sades och dets betonade varianter. Jag, sade och det. För jag ville låta formell och lite högtidlig. Hade jag velat låta informell hade jag sagt jag sa det igår. Då hade jag använt jags, sades och dets obetonade varianter. Jag, sa och det. Dessutom är det så att om vi tycker att alla ord i denna mening är viktiga säger vi jag är i staden idag. Då använder vi alltså jags, ärs, stadens och idags betonade former. Jag är staden och idag. Eftersom vi tycker att de orden är viktiga och därför vill vi betona dem i meningen. Men om vi inte tycker att något ord i meningen är viktigare än något annat säger vi jag är i stan idag. Då använder vi alltså jags, ärs, stadens och idags obetonade varianter. Jag är stan och idag. Eftersom vi inte tycker att något ord är viktigare än något annat och därför vill vi inte betona något ord i meningen. Nu när vi vet det, låt oss gå igenom några fler ord vilka har 2 olika uttalsvarianter. Här har jag 12 ord och det enda du behöver göra är att säga varje uttalsvariant efter mig. Låt oss börja. Ord nummer 1. 9. 9. Lade. La. Morgon. Morgon. 30. 30. Staden. Stan. Tidning. Tidning. 21. 21. Sedan. Sen. Mycket. Mycket. Huvud. Huvud. 40. 40. Och det sista ordet är 10. 10.
Fanns det något ord jag glömde? Låt mig tänka. Du kanske känner till fler ord vilka har 2 uttalsvarianter. Om du gör det skulle jag verkligen uppskatta om du skrev upp dem i kommentarsfältet under denna video. Om du tyckte att denna video hjälpte dig, ge den en tummen upp och prenumerera på min kanal. Se även denna serie från början. Nästa fredag är jag tillbaka med en ny video i min LGBTQ+-serie. Tills dess vill jag bara säga 3 saker. Tack för att du tittade. Ha en underbar dag. Och hej då!